Det finns alltid några som är lite tuffare än andra. Några som vill mer än andra. Några som verkligen vill ha bra platser till Bruce Springsteen. Och någon måste naturligtvis stå längst fram. Och det är den här killen. Jag har väntat här sedan lördagskväll. Jag vet inte hur många dagar det blir, men det är väl några dagar nu i alla fall. Det är torsdag nu som. Men sen förra lördagen i alla fall. Det här vädret, det är ingenting som bekommer ett riktigt Springsteen-fan. Nej, absolut inte. Vädret stoppar inte oss i alla fall. Men klart, det kunde gärna fått vara soligare, men vi överlever. Exakt. Och jag har älskat Springsteen som 70-talet, så nu egentligen ska jag få säga den för första gången. Yeah. Vilken låt vill ni se ni mest fram emot att få höra? Prove It All Night tycker jag var. Svenska sommaren, den är som bäst skulle jag vilja säga. De får lite er inte, herregud vad. Vi väntar ju på något bra liksom, vem bryr sig? Ja. Vad är det bästa med Bruce? Ja, det var. Jag skulle vilja säga, alltså, han gör ju såna melodier som är tidlösa på något vis. Och tidlösa melodier säger du? Ja, då är det bara upp till bevis för fansen. Down in jungleen. Är det bra? Prove it all night, I prove it all night, and I prove it all night, I'll do you. Ba-da-da-ow, ba-ba-da-ow, ba-ba-da-ow, ba-ba-boom-boom! Säg jag inte mer.